som igår hålls av årskurs 4. Jag heter Fredrik, som har nöjet att ackompanjera denna eminenta kör. Och innan vi börjar så skulle jag vilja be publiken om tre stycken saker. För det första att man håller mobiltelefonerna, man har såna med sig, på ljudlöst eller avstängt. Och för det andra att om man fotograferar så att man inte lägger ut kort på andras barn på sociala medier eller så. Och det tredje, för att behålla stämningen genom hela konserten så spar vi på alla applåder ända tills sista låten och de börjar närma sig dörren på väg ut. Då tar ni alla applåder som ni har sparat och drar av alla på en gång. Glad Lucia och välkomna. Jag kommer när mörkaste det här i Norden. När allt är stött och förfruset på jorden. I'm gonna make it.
Låt oss alla tända vårt ljus idag. Värme kan sprida både du och jag. Ljus behöver den som dyster i sitt sin, så lys du din rås och dess värme. Ett ljus vill jag bära till den som är ledsen, som kämpar med gråten, där ingen vill se. Ett ljus vill jag bära till den som är ensam, så länge jag önskat att få vara med. Thank you.
saknar från naturmuseet. Ett ljus vill jag bära till den som är rädd, som väntar på någon som ser mig. Ett ljus vill jag bära till den som är modig, som vågar ta ställning för den som är svag.